Ja, nu har jag bjudit in Marie Göransson och det är alltid lika roligt att ha dig här. Tack. Tycker jag. Välkommen hit. Tack så mycket. Och nu är du fullt på gång här på en scen i Uppsala, Uppsala Stadsteater. Mm. Med ett av Shakespeares, får man väl ändå säga, ett av de största dramerna han har gjort. Ja, Kung Lear. Det får man väl säga att det är. I programbladet så står det att Kung Lear har följt mig genom hela livet. Ja, det var ju en sån där snabb... Ett snabbt citat som jag skulle slänga ur mig. Och då, vad jag menade då var väl att denna maktmänniska, denna man, har funnits och känts ganska bekant genom livet. Pappa, morfar, medspelare på teatern, mannen. Teaterchefer, ja, mannen, sonen, det finns i alla män. Ja. Det är den här maktmänniskan som hela vårt samhälle är genomsyrat av. Det är, vi kan säga vad vi vill och att det är jämlikt och så vidare, men det är det ju inte, utan det ligger i ryggmärgen på den gamla jägaren, tror jag. Om man bara kort för dem som, så att man, det här dramat handlar ju om en kung som har två döttrar. Tre döttrar, just det. Han har tre döttrar och han vill nu i 80-årsåldern så vill han fördela sitt rike mellan tre flickor. Och han har ett krav och det är att de ska säga hur mycket de älskar honom. Mm. Och det är ju ingen måtta på. Och de andra två är ju smarta, så de säger ju att det finns ingen som de älskar mer än sin pappa, inte ens sina män. Men den tredje flickan, Cordelia, hon är nu inte gift, men hon säger att jag älskar er, men jag kan inte älska er mer än den tilltänkta man som jag eventuellt får, utan... Jag kan inte älska dig, far, över allt annat. Han blir vansinnig, för han får inte det svar han vill ha. Och kastar ut henne omedelbart. Så att dramat börjar ju direkt. Mm. Och sedan så flyttar han då mellan de här andra två döttrarna och delar då upp riket i två delar. Och sen börjar helvetet, för det är ju ingen som vill ha honom, den här gamla gubben, boende. Mm. Och det, man kan väl säga att det är du som spelar kungen. Mm. Jag spelar man. Mm. Spelar man. Och med mina... skor och min nattskjorta och min kostym. Och sen har jag väl försökt efter bästa förmåga. Jag har inte kanske hela tiden gått in för att försöka hitta någon gammal gubbe i kroppen. Men jag har ju min böjda rygg. Jag går ju med ganska stora steg. Jag försöker ju att vara en man inifrån och ut. Men inte illustrera för mycket, va? Utan... Och känner framförallt inifrån att jag känner att det är inte så stor skillnad på män och kvinnor känslomässigt. Men det handlar mycket om makt. Det är väldigt enkelt att säga att nu är jag så gammal så nu ska jag lämna ifrån mig makten. Ja. Och så i det ögonblick som han ska göra det så vill han ändå behålla det som är makten. Privilegier. Precis. Och allt möjligt. Ja, det är den svårigheten det är. När du går in i den där känslan av de här männen som du möter genom ditt liv som besitter makt. Vad är det för känslor att plocka fram? Maktkänslan. Ja, det är en att inte bli emotsagd. Va? Utan varje man, de flesta i alla fall, har ju det här i sig. Säkert många kvinnor också, men säg inte emot mig. Och det lär man sig med åren. Att håll med istället. Säger man emot så blir det omedelbart krig på något sätt. Va? Och det där är någonting som jag har mött i hela mitt liv. Teaterchefer. Manliga regissörer. Men har du verkar inte vara sån som har förhållit dig till det. Har du Nej, hållit med då? Nej, jag har inte då? Riktigt det. Men då har jag ju fått ta konsekvenserna av det. Mm. När jag har sagt ifrån. Och det är ju faktiskt inte många som gör, tyvärr. För fegheten i bland skådespelare är enorm. Va? Och det beror ju på att vi är så beroende av att någon ska tycka om oss hela tiden. Mm. Så man vågar inte säga ifrån. Det är väldigt få som gör det. Man tittar på helt enkelt. Och så... Vad händer då? För att man blir ju... Man kan bli ratad av en regissör. Man säger ifrån? Ja, ja. Det har blivit det? Ja. Jag sa ju ifrån till Bergman en gång. När vi hade något stort möte. Man hade ju väldigt mycket stormöten förr i tiden på 70-80-talet. Och det var inte bara jag, det var några herrar och någon mer. Han blev fullkomligt vansinnig. Och sen berättade han för mig, det gick 10 år så jobbade vi ihop. Mm. Och det var faktiskt Erland Josefsson som övertalade honom att du måste ju jobba med Marie någon gång. Ja, det blev det så. Och då sa han det till mig, jag var så förbannad på dig, sa han.
För att du sa emot Samuel? För att jag så delig, ja. Jag är sjuk på den punkten. Så. Jag blir vansinnig. Mm. Och det är inte han ensam om. Han är ganska ensam om att kunna ha den insikten, även om det kanske inte hjälpte. Precis. Att han kunde säga det till dig. Och det, jag tror att det är, tyvärr, så är det, det är lika mycket förekommande idag. Men det är klart att man vågar inte ta ut svängarna lika mycket, va? Kanske som man, som man gjorde förr. Men därför är det intressant att göra King Lear. Mm. För King Lear, han blir ju så småningom kvaddad, alltså, därför att ingen vill ha honom. Ingen vill vara med honom. Han blir utslängd i mörkret, ensamgående i stormen. Och sen kommer ju livet i kapp honom. Och så blir det ju ett väldigt tragiskt slut. Va? Så att han gräver ju sin egen grav. Mm. Men det här bristen på civilkurage, det är ju någonting som urholkar själen på något sätt. Mm. Man blir ju också en människa som till slut krymper av att man heller inte vågar säga ifrån. Mm. Det blir man. Tänker jag. Det tror jag också. Men du vet, om det är så att man är väldigt beroende av att få ett arbete, att få jobba och roller som det nu hela tiden handlar om, så är det klart att, och många kanske inte ens tycker att de vill säga ifrån. Därför att om det kan ju hända någon annan någonting i en ensemble, till exempel. Men jag kan inte hålla käften. Va? Jag säger ifrån. Men det kan vara många som bara går åt sidan och tycker att det där är inte min sak. Mm. Och det är inte för att det är människor. Det kan vara väldigt fina människor. Men man tycker inte att man har mer att göra. Man vill inte förlora sitt Nej. Jobb eller sin plats. Och jag är väldigt ledsen över att det är så. För jag tycker att vi är alldeles för fega i vårt skrå. Mm. Du, vi måste ta en titt på dig när du är den här åldrande mannen som är så rädd för att förlora sin makt. Så här såg det ut. Ser det ut när du spelar? Ja! Topklipp ska vi säga av trailer. Men det är Linus Tunström som har satt upp den. Men en person som kom att betyda mycket för dig, förstod jag, var Ingrid Dahlberg som var chef på Dramaten. Mm. Som verkligen såg det som fanns i dig. Ja, det var ju en tidpunkt i 50-årsåldern. Mm. Sådär, några drygt 50. Så jag hade varit borta länge från Dramaten och varit på Maxim och Vasan och runt. Och så blev hon chef och så sa hon, vill du komma tillbaks? Alltså jag hade ju fått en tjänstledighet på 3 år och sen utökat den. Och så sa jag, det vill jag. Nog, sa jag. Men då sa hon, jag vill att du ska göra ordentliga roller. Så hon serverade upp 3 roller på direkten för mig. Och jag tänkte, oj då, det var värst. Liksom. Ja. Och så kom jag tillbaks och så fick jag ju en fantastisk period med henne. Mm. Och det var en vändpunkt. Jag hade på något sätt accepterat att jag hade ju väldigt bra att göra, det var inte det, men jag tyckte inte att jag hade den positionen och förväntade mig inte det heller. Men så plötsligt så fick jag en sån position och hon såg som sin uppgift, tror jag, att Marie ska göra ordentliga roller. Och ni var i samma ålder ungefär? Eller? Ja, det är vi. Mm. Vi har ju ett tema som heter sprickor i systerskapet, där vi har visat exempel på att kvinnor kritiserar kvinnor onödigt, eller onödigt hårt i min tolkning, men hårt. Och att det är kanske snarare så att systerskap står för att man ska lyfta varandra och hålla ihop. Mm. Kan du känna igen det där? Jag tycker att
min erfarenhet är att kvinnor stöttar varandra oerhört mycket i vårt jobb. Mm. Därför att vi vet ju hur pass marigt det kan vara. Jag kan inte säga att jag har nästan inte stött på någon som har varit, som man säger, elak eller medvetet missundsam. Jag vet vid ett tillfälle när jag fick rollen Fröken Julie och mötte Lill Tarselius som är en nära vän och mycket bra skådespelerska på teatern och vid samma ålder, så sa hon till mig, vad kul, eller jag hörde att du skulle göra Fröken Julie. Jag menar, hon var ju en tänkbar Fröken Julie. Mm, mm. Ja, så jag, ja, jag är jävligt avundsjuk, men du kommer att bli så bra. Mm. Det tycker jag är, det är ett bra sätt att hantera. Ja. Och ett bra sätt att hantera, ja, sin visst, egen avundsjuka, att man, nej, ger dig en komplimang. Att man, ja, men precis. Så att man, och det lärde mig något i 30 år sedan. Mm. Att man kan faktiskt må väldigt bra av att vara generös. Mm. För jag tänker annars att det är en scen där det finns ett antal roller. Mm. Och att det är precis som hon säger, att den där rollen skulle jag vilja ha. Självklart. Och så får någon annan den. Så att det skulle ju kunna vara tänkbart att det fanns utrymme för, ja, missundsamhet. Han säkert många som inte tyckte att det var så kul att jag gjorde det. Men jag tyckte hennes uttryck var så fint. Mm. Va? Så generöst att säga. Och det tog jag till mig så att jag kan säga samma sak till någon annan. Men hur har du hanterat män med makt annars än att du har sagt ifrån och det har kostat? Mm. Men har du inte fått respekt också? Jo, när du har gjort det? Absolut. Det får man ju automatiskt. Men på något sätt får man ju det. Mm. Och sen mår man ju mycket, mycket bättre själv. Men sen är det klart att det kan väl finnas sådana som tycker att den där människan vill inte jag jobba med eller ha att göra med. Men de flesta tycker jag är ändå, tror jag, tycker att lyfter på hatten för det. Mm. Någonstans så hade du sagt i någon intervju att jag har ett stråk av melankolier, eller har du sagt det? Mm. Jag är aldrig deprimerad så där direkt, men jag har ett stråk av melankoli. Mm. Jo, men jag är nog född med det. Depression har jag väl kanske aldrig riktigt hamnat i, men jag är alltid ganska, ja, melankolisk. Men också mycket humor har du. Ja, men det kan man, det går hand i hand. Det kan man kombinera. Mm. Men det kan man se på barn som är lite melankoliska. De kan ju vara vansinnigt roliga, men jag är född med det. Mm. Jag har barnbarn som har samma sak. Du känner igen det där stråket som människor har. Ja. Mm. Är det någonting du kan använda dig av i ditt arbete? Mm. Att du kan gå till den där platsen? Man kan gå dit, man kan gå in i situationer som är, det är väldigt mycket situationer i roller och pjäser där melankolin finns och sorgen. Sorgen är också, det betyder inte att man är ledsen, men det betyder att det finns en sorg att vara människa samtidigt som man kan vara rolig. Och den är ingenting som har att göra med att det har hänt något i ditt liv, utan du har haft den med dig som en följeslagare. Det har inte hänt något speciellt, jag har inte haft någon. Utan den har jag haft sedan jag var liten, tror jag. Mm. Jag tänker omgivningen, hur de reagerar. Och det kan ju vara så att de som är väldigt nära blir oroliga. Vad är det? Har det hänt någonting? Och så. Nej, men det blir de inte, för jag pratar ju så mycket jämt. Ja, okay. Så att om jag är tyst, då frågar alla, vad är det? Har det hänt något? Ja. Så att de hinner aldrig riktigt. Nej, så du har redan berättat. Jag har redan pratat så mycket, så att jag har pratat sönder en hel värld kanske. Men nej, men om jag blir tyst, då är det farligt. Mm. Men du, och sen är det ju ert långa äktenskap som man tänker på. Där det är också många som undrar hur man klarar av det. När det är också, alltså det, man spelar kvällar, man utsätter vardagslivet för ganska hårda prövningar. Mm. Man kanske träffar jättesnygga motspelare och motspelerskor. Och det gör man ju. Ja. Hur ni liksom har hanterat det här hela tiden ändå? Ja, jag vet inte. Hanterar gör man ju då på något sätt. Bra eller dåligt, men det här är det livet jag har. Jag har valt och blivit vald till. Och sen gäller det att ta hand om det då, så gott det går. Och det är klart det finns ögonblick när man inte tror att man ska klara det. Och så går man vidare därför att det finns en sån stabil botten någonstans. Mm. Även om den verkar instabil. Mm. Men det är ju naturligtvis en väldigt djup kärlek i botten.
Här ser man din man Jan Malmsjö och du. Jag vet inte, hur gamla kan ni vara där? Det där är från Vasateatern. 1980 står det. Mm. För ni har spelat mot varandra och ibland kanske det är skönt att ha avstånd och längta efter varandra också. Ja, han har ju arbetat mycket i Malmö och Göteborg. Och så det har ju inte varit så dumt heller att man har perioder när man inte ses varje dag mellan tidiga morgon och sena kväll. Så det tycker jag är något att rekommendera faktiskt. Är det så där som att man måste vara rädd om varandra för man måste välja varandra hela tiden egentligen? Man har ju val hela tiden. Mm. Jo, men långa äktenskap är väl så att man väljer. Man väljer ju inte bort någon om det pågår i 45 år utan man låter sig väljas och man väljer. Mm. Och sen får man ju då alltså vara väldigt... Jag kan inte säga att vi är så där oerhört försiktiga vid köksbordet. För det är väl där vi laddar ur. Mm. Men vi är väldigt försiktiga om varandra inför andra människor. Mm. Och offentligt alltså. Så att, sen är det klart att det måste ju explodera ibland. Och vi tycker ju ibland väldigt olika också. Om små saker. Inte om de stora sakerna i livet. Men små... Han säger, du tycker aldrig som jag. Säger han. Nej, och du tycker aldrig som jag. Det är som dödsdansen ungefär. Mm. Du tycker inte om min musik, säger hon. Nej, och du tycker inte om min. Och så dansar ni vidare. Och så dansar vi vidare och så går det vidare. Mm. Och så ibland tänker jag, det kanske inte är några andra som skulle stå ut med oss. På varsitt, och ni hade valt några andra. Nej, men det kanske är vi två. Ja, det ser ju ut så. Som klarar att vara med varandra. Och sen så tänker jag ju också när du har spelat och spelat och spelat. Nu sitter du och åker tåg till Uppsala. Mm. Tar ungefär en timme, du får gå upp tidigt. Framförallt när du repeterar det. Tillbaka. Är det fortfarande den där känslan av magi när du står på scenen? Att det är värt det där? Ja, när man väl står på scenen är det värt det. Men under själva 8-10 veckornas repetitionstid och går upp klockan 6, då kan man ju fråga sig, vad är det man har valt? Men sen måste jag säga att jag var väldigt... Blev väldigt förtjust i Uppsala stadsteater. För det är en sån oerhört professionell teater. Mm. Alla människorna där, tekniker, skrädderi, sufflöser, vad du vill. Alltså jättefin personal. Och sen roligt att jobba med en ny regissör, Linus Dunström, som jag inte har träffat tidigare. Och alla i ensemble. Men det är klart att jag var ju lite kaxig när jag valde och sa att jag vill ha en utmaning. Och det tycker jag verkligen att jag har fått. Mm. En rejäl utmaning. Mm. Så att... kanske inte ska kaxa mig så mycket i fortsättningen.